Hörni, varmt välkomna in till en ny video. I den här videon så ska vi testa de populära behandlingarna i Korea. Vilka är värda priset? Vilka kan ni skippa? Vad får man egentligen för resultat av de här behandlingarna? Är det så bra som alla säger? Är det annorlunda mot behandlingar som jag har gjort i Sverige innan? Och vi är ju flera olika personer, så det är ju jag, det är Krippa, det är Hanna och det är Bea. Så det här ska bli så jäkla roligt att testa massa olika grejer som jag har sett gå virala, populära behandlingar som vi har hört med de som bor här. Ni kommer få se ett maxat avsnitt där vi som sagt testar, jämför, vilka ställen ska man gå till, vilka behandlingar är värda att göra. Nu har jag alltså blivit eskorterad till mitt rum här, och när jag öppnar dörren så är det då ett badkar. Sen står det en kvinna där inne och så ligger det en brits. Och hon var så... Ja, med alla kläder, helt naken. Och sen ska jag ligga där i en kvart. Och då vet jag inte, ska hon vara kvar där inne? I don't know. Sen ska jag lägga mig på britsen och få en full-on experience. Det här är så speciellt och det är liksom små rum överallt. Och så lämnar man sina skor utanför, tar tofflorna, hänger av sig allting. Och sen här finns det sen body lotion och olika grejer när man är klar då. Så nu ska jag ha liksom en 2 timmars lång experience där de ska pila hela min kropp, schamponera mig, fixa, liksom tvätta ansiktet. Så jag kommer vara så ren som jag aldrig någonsin har varit. Jag ska försöka filma så gott det går här. När jag ligger i badet och sen har man fått fylla i vad man vill ha för te och så vidare. Och sen ska man då in till den här kvinnan som ska skrubba en. Så att ja... Vi får se, det här känns som en upplevelse, minst sagt. Och det är jättemycket folk här. Så det här är verkligen en populär grej, att man går och får de här skrubben. Okej, här har vi alltså rummet. Så här har vi badkaret, där jag ska sitta. Väldigt fint. Och här ska jag ligga då på den här britsen. Yes. Men här i ska jag sitta nu en kvart. Så ska jag dricka det här teet och ha någon olja där, ja. Och sen har vi dusch. Beatrice. Och här är alla grejer hon sen ska använda på mig. Hörrni, nu ligger jag här i badet. Hon kom och hämtade mig och var så, ta av dig kläderna. Och så fick jag gå in naken här med henne. Lägga mig i det här jättevarma badet. Hon hällde då tevattnet, som är det som jag dricker här. Det hällde hon i badet. Och sen så la hon tepåsen här i badet också. Sen hällde hon ner några oljor och sen så liksom, ja, men så att jag fick upp dofterna här. Och så fick jag upp det. Hon stod här och bevakade mig medan jag var så, kan jag filma det här? Och sen har hon gått nu då. Så att nu ska jag ligga här en kvart. Kroppen ska värmas upp. Sen ska jag då få den här massagen. Inte massage, healingen. Så nu ska jag dricka det här medans. Känner mig lite förvirrad, absolut. Men jag har ju förstått att det här är liksom en stor grej och att det är verkligen en ritual att göra. Så ja, vi ses sen när vi pilar. Jag kunde inte filma med kameran under den här behandlingen som ni förstår. Men den var helt otrolig. Alltså jag har aldrig känt mig så ren och den skulle få 11 av 10. Jag skulle rekommendera er alla om ni åker till Korea att testa det här. Vad är det dags för då? IV. Spännande. Men det kan bli annat också. Ja, jag har aldrig gjort det här innan. Har du aldrig gjort IV? Nej, jag har inte heller gjort. Va? Nej. Vad menar du? Nej, men jag filmar ju har jag alltid. väl gjort? Nej, jag filmar ju bara. Och du har ju aldrig tagit fram. Nej, du sprutar ju aldrig. Jaha. Ja. För jag och Bea första gången. Ja, first timers. Nu har jag tagit. Har du gjort det? Ja, Hanna hon brukar festa mycket. Så att... Så här ligger du. Ja. Du får en liten, vad var det vi sa? Nadd. Här får du nadd. Och han här, han är oroad. Och jag bara väntar. Ska jag också ha panik? Nej, varför då? Alltså jag hade lagt mig om det inte var så att jag skulle göra ansiktet. Ja, man kan göra det båda samtidigt. Ja, men ska jag då trycka in någonting där, ta ut där och sen köra i ansiktet? Gänget, då ska jag injicera lite laxsperma här i min arm. Eller båda armarna. Jag ska hjälpa det här lilla håret att växa. Sen blir det ett dropp, antar jag. Ja. Du ligger med droppet där. Nu ligger jag här och får mitt dropp.
Jag fick 2 sprutor laxsperma och nu får jag glutamin. Och det går ganska snabbt. Hon har blandat någon sån super. Det har jag tagit förut när vi var och gjorde showen i USA. Så tog vi glutamin. Det var en sån energy boost typ. Så det här ska nog gå bra hörni. Men det är alltid lite läskigt alltså. Min kompanjon is over here. Alltså kämpa på med sin långsamma nadd. Nadden tar ju mycket längre tid. För att den är så potent. Och man kan behöva sitta ganska länge med det droppet. För att kroppen ska kunna ta upp det. Så ja. Ja, Hanna bara en grej, så nu blir det spruta där, blod där och sen så 100 nålstick i ansiktet. Ja, eller om du kör IV, för det tänker jag är bra när de tar ut ditt Jag blod. kan ta en fjärde grej. Nej, men kanske att du, men inte det är bra när du tar ut blod. Alltså, de pratar koreanska liksom. I'm doing it for the content. Okej, men ligger du skönt då? Det ligger faktiskt ganska skönt, de har en väldigt bra kudde. Då är jag klar med mina dropp. Hur går det för dig? Ja, jag vill ha löneförhöjning. Du har fått en Twix och sen har du fått lite vatten här också så du kan dricka. Så, varsågod. Oj, han skulle... Och där är hans vårdare. Ja, Hanna måste vara kvar. Och sen är det dropp. Ja. Men det här kommer gå bra. Jag är lite nöjd över alla stick i ansiktet. I ansiktet, men det kommer gå bra. Kim K gjorde det ju här när hon var här. Gör det ont? Gör det? Det här är ju då den sprutan som jag fick för mig att jag skulle ta och sen blev jag för rädd. Så nu tar ju du den istället. Alltså snacka om att ta en kula på någon. Alltså verkligen. Gud, hur kommer du må efter det här? De tar jättemycket blod. Alltså, klippa hur mycket blod kan man ta? Men gud, han tar jättemycket blod. Och nu får du lite IV tror jag. Men det här är ju bra för dig nu när du har blivit av med allt blod. Här klippa inlagd. Nu får du... Nu får jag glutamin, så har jag lite laxsperma där och där. Och snart kommer blodet som de har tappat ut, så de håller på och blandar och gör någon cocktail av. Snyggt. Okej, nu misstänker vi att det här då är... Jag hoppas att det är bedövning. Ja, bedövningskräm av något slag. Det känns som att det är jättemycket. Bea, kan det vara så här att det här är det värsta man kan göra nu? Kan alltså. Men du är modig. Det är ju ingen annan som har vågat göra det här. Nej, det finns väl en anledning. Jag tror det också. So is it very painful or medium painful? Very painful. But you can handle it. I'm gonna inject these syringes to his whole face. So that is from the blood Yes, that that's were right. His own blood. How many sticks did you? Marks? Neither marks? Ah, About 100. perfect. Yeah, it's gonna be painful. Går det bra, Kribba? You're doing very well. Ja, I know it's very painful. du är jätteduktig, Kribba. Till 10. 8,5. 8,5, okej, men då finns det en liten bit kvar. Tills det inte går att hantera. Och andas. Nu är det final one. Final one. Final one. Only your forehead. Ah. Och nu är det så lite kvar. It's all Bra, done. okej, it's Great. over, Kribba. That was fucking painful. God damn. I see myself as a high tolerance to pain. Yeah, of course. But- You're very, very high tolerance. Yeah. Well tolerated person. Man. Oh. This is the most painful procedures in dermatology field. Yeah. And you've done it. Yeah. Good job. Yeah. Good job. Hur ser det ut? Är jag snygg? Det är inte så farligt. Alltså det är en Kim K-grej vi har på gång här. Men det såg jävligt... Alltså jag kan tänka mig att det såg brutalt ut. Alltså det var några ställen som man inte hade fått bedövning på. Helvete. Alltså jag är helt... Men var det alltså stickan som gjorde ont eller var det... Nej, sticken. Alltså Stickan. när det liksom, och sen så pressar den in så att det blir först stick, svid och så tryck. Vilken reaktion, så nu får jag ytterligare en spruta i 3D för idag då. Ja, skönt. Men den är där nere i alla fall. Alltså, jag är så trött på stycken. Vad gör man inte för skönheten? Vad gör man inte för här på med det? Du kan svälla. Ingen spicy food. Åh nej. Inget ikväll, nej. Straw. Du ska ha Det är bara sugrör. 3 timmar tills vi får äta. Alltså spicy food. Sugrör. Okej. Inget rått och krabba och sånt där. Nej. Det är ju tokigt för vi är ju i Korea och det är Ja, det alltid blir det. rått. Men, Har du herpes? Nej. Nej. Ja.
Is that something like this? Yes. Is that similar? Yeah, very similar. Jag tror vi ska ha samma nu Ja, faktiskt. jag tror också det. Nu hittar vi en färg som blir bra här. Och så bara kör vi den. Nu har vi precis sagt ja till att vi ska overlina våra läppar. Så de ska göra dem större. Ja, Större. Nu ska vi prata fransa. Ja. Ska de göra det samtidigt? Jag Kan vet vara inte. så. This color is nice. Which color is that? Maybe this color. We like it more full. Not too together. Not too stripy. Do you want it? No. Okay, just the... Yes. Yes, okay. Hon är lika förvirrad som oss. Ja, det är väldigt spännande det här vi håller på med. Vägen till, vad ska man säga? Perfektion. Perfektion. Oj, ska vi vara här så länge? Ja, det kommer ta. Du. Har du visat hur du ser ut med dina små bett i ansiktet? Ja, men det blir bättre. Go to Korea, they said. It will be fattar jag. Okej. Åh nej, nu blir jag så här nervös som jag bara kan bli. Som bara du kan bli. Ja. Jättefin färg. De är ju väldigt svullna nu. Ja, men Som ett litet lyft. Nu ska vi göra lash lift. Ni ser ju helt galna ut, jag hoppas att ni fattar. Ja, alltså skicka inte till min man. Nu lägger de färg. Det ser lite rädd ut. Det är jättesvullet. Okej, nu är vi klara. Alltså, lashliftet, the Korean lashlift, blev otroligt. Softa, fina. Det görs ju med någon annan vätska som är mycket snällare och ja, men de ska hålla sig finare längre. När hon gjorde mina fransar så svullnade ju mina läppar ner lite och blev jättefina. Sen var hon så, jag ser lite här där jag vill lägga på lite färg. Så då la hon bedövning igen och då svider det som satan. Och sen började hon tatuera lite i mitten och lite här nere. Så nu är de ju jättesvullna. Så en sak jag har insett är att jag aldrig ska skaffa fillers. För så här vill jag inte se ut. Nej. Men gillar verkligen det, alltså färgen, och tror att det kommer bli jättebra att man har liksom en mer rosa grundfärg liksom. För jag har ju väldigt lite färg och speciellt här ute på kanterna. Därför ser ju läpparna väldigt små ut hela tiden. Och så Bea ligger och får sin grej gjord och Hanna kan ni se, hon är inte så svullen. Alltså nu har inte jag sett mig själv i spegeln, men jag känner att jag knappt kan prata. Det känns väldigt, väldigt svullet just nu. Puta lite. Nej, nu. Allt känns väldigt, väldigt svullet. Men vi checkar in igen om några timmar, va? Jag tror snarare att det är ankans år i år. Kom ni mina små kycklingungar. Alltså det är inte hästen vi går in i, det är ankorna. Och vi representerar dem. Att jag ändå ska ut på stan med er tre liksom i ett följetåg här. Ja, gås. Ja. Okej, nu har alltså restaurangen rekommenderat ett ställe, men vi är på någon slags... Nej, ja. Hotellet såklart. Men vi är på någon slags bargata. Så vad händer? Är jag på Rhodos? I don't know. För det här är en bargata i mina ögon. Och mina läppar, de har snart bedövningen släppt ifrån. Imorgon ska Krippa tatuera sitt huvud. Det blir trevligt. Pratar vi inte om det så här i det trevliga? Jag pratar om... Är det hit? Man ser bara... Det ser bra ut här. Jag vet inte. Nej, det gör inte det. Här! Kolla vad gott vi ska äta! Hur mycket kommer det att svida på läpparna? We don't know. Ja, det är nyår! Har de rice cake? Det måste vi ha idag. Nu ska vi se, nu har Krippa beställt in... vad är det här? Det här var ju det vi drack igår. Men det finns ju då tydligen olika smaker. Vi drack ju alltså naturella och den var ju inte jättegod.
Det kommer alla överens om. Men den här ska tydligen vara lite sötare. Det är grapefrukt. Och han bara, ska ni dricka något ska ni dricka det här. Ja. Och jag tänker att Bea är den som får testa. Jag vet inte, du ska dricka det här i sugrör dock. Ja, jag undrar. Ska vi dricka med sugröret då? Är det som starkt? Nej, det är bara 16%. Skål. Alltså lite munskärn, men inte farligt. Ja, mycket bättre. Oj, kaxigt. Oj, han tar hela. Det är natt och dag. Okej, nu kommer det mat. Det här, alltså fiket kommer Alltså, kan du bara göra en liten spin för oss? Emily! Jag har massa spel kvar. Filmar du? Alltså, be mig spela! Okej. Vad är det? Det är riktigt! Alltså 3 stycken! Jag är så fucking bra på de här spelen! Men alltså jag tycker de här passar er. Alltså vilken spelkväll. Vilken spelkväll! It was at this moment we knew we fucked up. Tjej, vi måste gå till Hanna. Jag vill vara en människa och kunna allt jag kan. Vill lära mig hur jag ska till i mina drömmars mål. Och jag vill säga till alla ungdomar där ute, don't drink because then you be like this. Du får göra vad du vill och göra allt och lite till. Du får göra vad du vill med mig ikväll. God morgon. Mitt huvud gör så ont idag. Efter den där barrundan igår. Alltså vi firade ju då det nyår här. Och vi tänkte inte att det skulle bli en sån festkväll. Men det blev det. Med våra koreanska vänner. Så att det var ståhej så att säga. Sen ser läpparna ut idag. De är ju ganska färgade så här dag 2. De blir ju typ som mörkast och sen blir de ljusare och sen blir de som de ska vara. Svullnaden har i alla fall gått ner på dem. Så det känns bra. Krippa ska då tatuera sitt huvud idag. Där han har, men börjar bli lite tunnhårigare. Där lägger man då in strån i hårbotten. För att det ska se ut som hårstrån. Vilket gör ju att det ser fylligt och tjockt ut igen. Så det funkar ju om man inte såklart är helt skallig. Men när man har lite hår runt så kan man liksom fylla ut på det sättet. Vilket är väldigt smidigt. Precis som man kan jobba med bryn och så vidare. Så det blir kul att se. Och sen så ska vi ut på stan. Vi ska på en jättetrevlig restaurang ikväll. Mycket som händer. Men det har varit en trögstartad morgon. Det har varit svårt att komma upp ur sängen. Klockan är nog redan, vad är det? 10:15 redan. Herregud. Oopsie. Så att det blir en huvudvärkstablett och sen så blir det en hel flaska vatten och så beger vi oss ut helt enkelt. Då är vi här och Krippa ska nu göra tatueringen. Så vi ska kolla. I think just 2 sections. Okay, Yeah. perfect. Yeah, because just here. Yeah. Yeah, this around Yeah, here. exactly. Yeah. It's this part that he always feels Yeah, like. just De har många diplom här, vill jag säga. Rekommenderar starkt. Så lite nervös är jag ändå. Är det det? Ja, men alltså. Men det här kan du inte vara efter din alltså nålbehandling. Du fattar hur lite det här är mot det. Ja, men det ska ändå. Jo, men snälla Kristoffer, du är ju tatuerad hela benet och armen och allting. Det gör nog jävligt mycket ondare. Så här har vi förberett kanske. it's too close. Okay, I mix. so you mix. Yeah. The color is like that. First it looks black, but it is like that. That's so nice. Uppdatering på smärtnivån. En 2, det är typ ingenting, eller? Alltså det är ju små prickar bara. Jag tror det kommer bli skitfint. För det är ju som att hon gör små
prickar liksom, så att det ser ut som en hårbotten. Och sen så tar hon bort överflödig färg. Alltså redan ser det ut som att du har tjockare hår. Nu ska hon börja mixa en annan färg så att det inte blir för mörkt. Det här är verkligen en toppenmetod om man är tunnhårig. Har man liksom för tunt hår så men då kommer det inte se naturligt ut om man börjar bli blir helt skallig till exempel. I det här fallet så blir det verkligen jättefint. Sitter här med mina läppar som är... Det stod att de är 30-50% starkare i färgen just nu än vad det kommer bli. Men idag gör det inget ont överhuvudtaget. Alltså det är bara med knappt torra. Så det känns väldigt bra hörni. Imorgon ska jag iväg på laser. Och jag är väldigt sugen på att göra laxsperma. Alltså injicera laxsperma. Det är ju typ 100 nålstick. Och de säger att det gör skitont. Alla jag har sett som har gjort så här. Att de ratear vad som har varit bäst. Säger att laxsperman har varit alltså 100 av 10 i resultat. Så jag tror att det blir någon typ av laser. Jag vill ju få bort lite gamla ärr. Och sen tänker jag att de ska lyfta upp lite, tajta upp. Och sen injicera den. Då blir man ju så prickig tyvärr. Men så får det vara helt enkelt. Det är ju ganska mycket billigare än vad det är hemma. Så att alltså skulle man typ göra så här ett lipblush och någon laser eller någonting. Alltså då tjänar man typ in resan. I spent $200 at one store, but all the other stores we walked into, I didn't buy anything. So when you spread it out, you saved money. I saved money. Okej, berätta. Alltså det enda som är jobbigt är att man är ju nedtryckt i den här. Automatiskt så spänner man käkarna. Ja, för att det vibrerar. Jag har spänt i typ 30 minuter ute här. Fick jag 10 minuters paus för hårbotten är nu så känslig så att de var tvungna att låta det svälla ner lite. Emily övergav mig för att åka till Alo så att jag får försöka filma klart det sista. Hörrni, nu är vi på ett saltbread-ställe. Och här har vi verkligen så här fyllda saltbreads. Ni vet som i USA, då åt vi olika sådana saltbreads. Wow! Åh herregud vad god. Nej alltså, vad god den var. Det är ju en luftig kräm. Så jag är så jävla pepp på det här. För vi har letat och nu är vi i ett område där de har väldigt mycket så här traditionella byggnader. Så det här ska bli väldigt mysigt. Kolla in här. Oj vad goda. Fy fan vad gott. Oj, det där var den godaste vi åt när vi var i LA. Jag är så pepp. 4 olika saltbreads. Blåbär, crème brûlée, jordgubb, deep chocolate. Okej, first impression av den här otroliga matchan som ni säger är så god här. Jävlar vad god. Smakar bara den är så söt och god. Jävlar vad god. Men inte söt, alltså den är också lite salt. Alltså otroligt. Vilken ska man börja med? Blåbär? Ja, alltså det är den jag är mest taggad på. Får se på insidan. Ja, det är fullt. Fett god. Var den det? Jättemjukt fluffigt bröd. Sylt och typ som grädde. Okej, vad äter vi nu då? Nu äter vi vitlöksbrödet. Okej, vi gick tillbaka och köpte mer. Liten besvikelse. Nej! Den var liksom inte fylld med någonting. Och den smakar lite för söt vitlök. Fattar ni? Sött och vitlök. Nej, det här var inte gott. Det är ju efterrätt vitlök. Exakt. 1, 2, 3. Jag är med dig. 4, 5. Jag är med dig. Jag smakar inte den för jag är inte så chokladig. Men 1, 2, 3. Och sen har vi ju då beställt mer matcha för att alla tog slut. Nu när vi är inne på beauty-spåret så tänkte jag ge er ett otroligt tips för det trötta, torra, statiska vinterhåret. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Maria Mila. Och ni vet ju hur mycket jag älskar deras glosscoat. Det här är ju som en glossgivande behandling till håret efter att vi har handdukstorkat det. Så nu har jag tvättat håret som vanligt med shampoo och balsam och nu ska vi gå i med den här glosscoaten. Och det kan du göra direkt som sagt när håret är handdukstorkat. Den här ger supermycket glans, minskar allt friss. Den stänger också ute den yttre fukten. Så den liksom låser in
Den bra fukten i vårt hår håller ute den yttre fukten som gör att stylingen dör och liksom blir frissig, lockarna håller inte och så vidare. Den ger fullt värmeskydd. Det man gör då, det är att man går in med den här, och ofta gillar jag att dela upp det i sektioner så att jag tänker att håret är liksom 4. Så då börjar jag med den här delen, spraya på det. Och här ska du ha ganska rikligt av produkten. Den är ju som ett vatten, så du behöver inte vara rädd, utan gå in med den så här. Och så tar du nästa del, spraya, jobba in. Så nu är mitt hår redo, så nu ska jag föna det så ska ni få se glossen. Men ser ni glansen man får? Jag älskar att håret blir så glossigt, det blir bounceigt och stylingen håller. Det blir även mjukt, så du får inte det här krispiga, kladdiga, sträva som vissa produkter kan ge just när stylingen ska hålla bättre. Så du får verkligen the gloss-effekt till håret. Så om du också behöver någonting som minskar allt friss nu och ger massa glans, så tycker jag verkligen du ska testa den här. Jag länkar den här under videon precis som vanligt. You probably feel like you've been blessed by the guys above. Nu står vi utanför Re-One som är ett ställe där de gör massa hudbehandlingar som vi har fått rekommenderat. Alltså vi har gjort sån research, vi har kollat varje ställe och det här är väldigt många som har rekommenderat, även de som bor här, så det känns väldigt tryggt och säkert. Och nu ska vi gå in och få en hudanalys, så det är jag, Hanna och Bea som ska få det. Och då ska de sedan rekommendera till oss vad vi borde göra, vi ska välja behandlingar och göra dem. Och sen imorgon ska Krippa göra sin behandling på ett annat ställe så att vi kan jämföra lite grann. Så häng med in! Jag känner mig faktiskt väldigt nervös. Gör du det? Ja. Jag med. Varför blev jag det? Kim K flög ju hit och det man vet att hon gjorde, det var titanium lift. Och det är då en laser som ska kunna lyfta ansiktet. Och man har liksom ingen downtime. Ja, det är inte invasivt. Nej, det ska gå väl, läketiden ska gå väldigt, väldigt fort. Precis. Du ska se direkta resultat. Ja, du ska vara skitsnygg direkt. Och det ska ju du göra idag, hoppas vi. Precis, alltså jag kommer tvinga dem att göra. Men sen någonting som också finns i Korea som jag tror inte vi har hemma, det är det här skin botox. Ja, exakt. Det gör de ju jättemycket här. Och det är ju ingen vanlig botox. Nej. Utan det fungerar ju på så sätt att det går ju inte i muskeln. Nej, precis. Det går i huden. Exakt, så det är jättemånga stick men väldigt, väldigt ytligt. Exakt. Och det måste vi testa. Så det här är då hudanalysen. Gud, alltså nu, det känns som man ska få sin dom. I want lifting effect. And I also have some acne scars that I want to remove. But most is like glow, lifting, like everyone else. Some areas we see many acne scars. Yeah. And very red. Yeah. Your skin is very thin. Yeah. And many vessels are very dilated. Yeah. So it looks more red. Okay. We want to make it more brighter. Yeah. And even skin tone. Yeah. Okay. The sagging here. Yes. Okay. The marionette and the smile lines. Yeah. Okay. And the texture, the Yeah. pores. Då ska vi se. Tajta upp här, ta bort det, ta bort allt. Sen är ju allt i moderation. Alltså man får ju också komma ihåg att de är ju sådana Ja. perfektionister här. Det här kan ju också skapa problem. Alltså ni vet som man inte hade innan. Men sen upptäcker de då att de är typ såhär, ja du vill ta bort de här linjerna. Man bara, nej inte innan du sa det. Men nu kanske jag vill det. Alltså. Okej, men det kostar bara 50 000 att bli unge. Ja, det behöver ju inget. Nej. Okej, hörni. Nu har jag efter många om och men valt mina behandlingar. Så den första grejen, det är ju den här superlasern som ska lyfta allting upp. Det ska vara som ett ansiktslyft men utan ingrepp att man behöver liksom skära i huden. Och det som var skillnaden, jag ville ju göra titanium lift men det har en så kort, alltså det håller typ 1 till 2 månader. Och den här är mycket, mycket längre och mer avancerad. Så titanium lift skulle jag sen kunna göra hemma typ så här innan Elgalan eller innan någon sån grej. Men nu ska jag göra den här. Men finns titanium lift i Sverige?
en klinik. Så det finns på en klinik i Sverige. Och där har jag faktiskt pratat med henne för att hon var så här: du borde göra det typ inför Ellegalan. För samma dag blir man jättesnygg. Och att det håller en kortare stund. Men jag vill ju jobba långsiktigt här också. Sen så ska vi göra en laser för min rödhet. Och den är ju den jag egentligen stör mig mest på. Att det liksom är rött. Så de 3 grejerna jag stör mig mest på, det är de 3 lasergrejerna. Så det är rödheten, det är att strama upp och sen är det mina gamla akneär. Så att gå in på de här små ärren och få bort dem. Sen ska vi göra en riktig cocktail. Så det är laxsperma, det är en grej som fyller ut huden underifrån. Så det är inte en filler, men det är någonting som ändå går in och liksom fyller ut huden så att den plumpar huden underifrån. Och sen är det hyaluronsyra. Och det här är visst en speciell koreansk cocktail. Så när man googlar på det här så är det här en unik koreansk cocktail. Så det är väldigt spännande att testa den. Hur den liksom är sammansatt och hur de gör det. Och that's it va? Det är de behandlingarna. Så nu ska jag byta om, lägga mig, jag ska få bedövning och sen börjar vi. Och man är verkligen nerbäddad i något så duntäcke. Jag blir alltid rädd innan jag ska göra såna här saker. Jag är liksom så kaxig innan och jag är så ja. Ska jag med mina behandlingar och sen så kommer jag hit och jag så. Men det som är jävligt unikt här som jag aldrig har sett i Sverige, det är att du kan göra alltså 5, vissa B skulle göra 7 tror jag. Eller de rekommenderar den 7 steg. Så att du kan göra liksom 5, 7, 8 steg samtidigt. Alltså det har jag aldrig hört om i Sverige. Alltså jag har knappt, alltså jag kanske har gjort 3 grejer men då är det så här portömning, liten sån grej och sen en större grej. Nu är jag ju jättenervös när det känns som ett litet labb. We're going to do the breathing laser. Okay. And this is for what? The redness. The redness, Your best yeah. treatment. Alltså det är ju som att man snärtar och bränner huden. Alltså det är typ som att den förfryser huden på något sätt. Like they fade away. Okay, cool. De sa ju att det där inte skulle kännas alls, men det var typ som att man fick en snärt av en frostskada. Man typ kände hur det brände i frost. Alltså det var kallt men brände. Och snärtade hela tiden på huden. Så det var ju inte smärtfritt. Men man överlevde ju. Men man blev ju också rädd varje gång det snärtade till. Och nu svider det jättemycket på huden. Det här är den mot redness. Och det hon förklarade var ju att alla så här röda små ådror och sånt som man har, eller jag har, de drar ihop sig och försvinner ner. Men då sa hon ju på konsultationen att det jag skulle vara noga med är att när jag blir varm eller tränar och sånt, att jag försöker kyla ner huden. Så att den inte blir så varm hela tiden. Du är all numbed up. Redo för dina treatments. Nej, men nu har jag fått lite bedövning. Jag vet dock inte varför jag har fått bedövning. För jag ska ju typ bara göra... Man fick massa rekommendationer. Men jag är ju lite på den mesiga sidan, har vi lärt oss under den här resan. Så jag ska ju egentligen bara göra vanlig botox, skin botox och laser på vissa delar liksom. En CO2-laser. Okej. Efter min första laser. Okej, och du sa att det sved jättemycket. En dual toner laser. Laser. Så det var 3 stycken olika, men den i mitten var som... Svider det fortfarande eller lugnar det ner sig? Liksom. Nej, nu är det fine. Helt fine efter. Men under tiden var det där. Och du har inte sprungit in i Emily än? Nej, alltså hon är bort där någonstans. Det här är ju min current state. Det är så fucking ont. Alltså jag håller på att dö. Can we breathe? Left one. Okej. Okay, you can breathe. Åh för fan, alltså jag är helt svettig. Jag får klippa som man vill. Han vill att jag ska lida. Okay, tell me when you're ready, okay? I guess I'll never be ready, so go. Okay. Det här är ju då den behandlingen som vi la till i sista minuten. Alltså jaha, det här var den som de kommer och rycker mig och bara såhär, Beatrice wants this as well. Exakt. Så ja. nu ska vi se vad det är. Den här ska
väl liksom försöka lyfta upp det här. Okej. Nu får du liksom en fläkt på varje sida här nu. Men här ligger det 4 sprutor i olika storlekar. En brödkniv med någon silikon. Nej, lägg av. Jo. Nu är det häftiga maskiner framme här. Känn min handsvett. Åh jävlar. Men det typ bränns och kittlas lite så att åh herrejävlar. Det där gjorde så jävla. Hon sa att man skulle göra lite upp. Hon innan bara, det är så hemskt. Toppen kanon, jättebra. Jag är nöjd. Nu är det botox sen bara. Okej. Ja. Näsan gör så jävla ont också. All done, oh my god. Thank you. Jaha, då ligger man fortfarande här och väntar. Om jag hade haft en klocka hade jag vetat, men vi har legat länge. För både Bea och Hanna har gjort alla sina behandlingar och jag fick vänta till sist. Att de ska åka härifrån. Och vi har liksom en läkare som vi samsas om. Så jag hoppas verkligen det är min tur snart. För nu är liksom ansiktet så bedövat så att det är liksom, jag vet inte, jag känner inte längre. Ny människa. Så snabbt. Du är snatched. Ja men alltså det hoppas jag för det där var ju smärta. Det känns, kan jag säga. Ja, jag skulle vilja ha något att nypa i. Vart är liksom, där gör det så jävla ont, ska jag säga det. Där gör det så fucking ont i någon muskel eller vad det är. Så det drar åt musklerna på en nivå som är... Jag försöker liksom, ta mig ur det. Fy fan. Is it okay? Nej, no. That hurts so much up there. Alltså det är som huden bränns fucking upp. Alltså det här är inte för alla. Det ska jag säga direkt. Alltså jag vill hoppa ut ur ett fönster. Elin, du måste rädda mig. Elin, jag kommer, alltså kolla, fucking vippa snart. Alltså jag kommer slå någon. Det här gör ont men inte så. Det här är nålar. Men det är inte lika ont ändå. Alltså Elin, det är nålar. Men den andra, det går inte att förklara. Which one is this again? Potenza, the microneedling. Yeah. So this is for texture. And the pores. Ja. Och R. Ja. Nej Elin, nu är det ännu mer smärta. Nej, alltså. Elin, det här. Elin, jag behöver din hand snart. Men han var redan förra. Alltså, om det här är med smärtbedövning tänkte jag så, vet du. Oj, det gråter. Ja, men det här var ju en upplevelse. Så som någon har köpt strykjärn över ansiktet. Med nålar. Här har de sprutat ner en cocktail i huden. Om inte jag blir ung forever nu, då jävlar. Gud, alltså jag ser ut som en jävla idiot alltså. Det är en iskall maskin. Det är skönt för huden hettar jättemycket. Huden, du vet, brinner ju efter en sån här behandling. Det här gör de jätteofta här. Det här är liksom en sån man blandar ihop. Nu kommer de täcka mina ögon och mun. Okej hörni, nu är vi klara. Alltså det har varit en lång dag. Dels hade man ju konsultationen och sen så låg man ju med den här bedövningsgrejen. Och man ställs liksom som i en kö. Så att det är typ 1 eller 2 läkare och de gör på alla. Och sen är resten sköterskor. Så då ligger man med sin bedövningskräm i sitt rum, vilket är ett väldigt trevligt rum. Men det kan bli ganska lång väntan av att man ligger och väntar då på att så här, gud, när kommer den här läkaren som ska göra det här? Sen när du väl kommer in, då går det skitsnabbt. För då har de allting preppat. Så då är det liksom ena lasern. Det var den som gjorde pissont. Nästa laser. För det är ju, ofta är det ju liksom ett drag över hela ansiktet, sen är det klart. Och sen så var det ju den här, vad hette det? Booster. Och den gjorde ju pissont. Det var ju den som gjorde jätteont på slutet. Och sen så var det aftercare. Så det var lugnande kräm, den här kalla grejen. Och sen la de masken, eller hur? Och allting har varit iskallt. Så att förut så var det ju väldigt mycket blod, väldigt svullen. Det kändes så, alltså det såg ut som att någon har kört över mitt ansikte. Nu känns det skitmycket i alla muskler. Om man tänker sig liksom alla muskler som sitter här inne och liksom runt halsen och allting. Det är som alla de är på alltså de är så högt uppe nu, på helspänn. Det är som att jag inte riktigt kan röra ansiktet, alltså för att det är så stramt.
Så de är väl inne där och jobbar nu på liksom kollagenet och trycka upp ansiktet. Hon tyckte jag skulle göra det 2 gånger per år. Så hon tyckte jag skulle åka till Korea om ett halvår igen. Men ja, det ska bli så spännande att se hur det här blir. Om jag känner mig liksom mer snatched, om jag känner mig mer upplyft, hur huden kommer reagera. Så vi får köra återkoppling sen när det har lagt sig lite, tänker jag. God morgon, god morgon. Har du sett mig så galen någon gång? Många gånger. Har du? Det är som en vanlig tisdag. Nu har jag då lagt på en läkande mask från det här Rayuran. Som Heter det? Rayuran, det här. Ja, det är ju... Rayuran. Jag vet inte fan hur de säger, alltså hur man säger det. Men det är i alla fall också laxsperma som jag injicerade. Och det har en väldigt läkande effekt. Så den masken... Får se dig i profil. Så den masken har jag lagt på. Och sen så följer det ofta med såna här band som man liksom drar upp och liksom drar åt. Och idag är jag ju rätt svullen för att vi gjorde ju väldigt mycket här för att liksom få en tightning här. Och sen gjorde vi väldigt mycket här för att få en tightning. Och idag är jag rätt svullen. Alltså det är som att jag är en liten så... Alltså här vid ögonen känner jag mig jättesvullen. Så liten... Alltså... Jag vet inte vad jag ville säga att jag var en Mon Chichi. Jag skojar på varför skulle det vara en Mon Chichi. Men jag känner mig så svullen bara. Alltså flubbig. Så att jag ska ha det här nu. Och sen ska vi gå och äta frukost. Och idag är det ju faktiskt Krippas tur att göra behandlingar. Så han ska ju göra massa lasertreatments. Och han ska även testa mini-botox. Hur känns det, Kristoffer? Ja, alltså efter den där... Det har ju lagt sig jättefint. Ställ på andra sidan ska jag visa dem. Efter den senaste vändan så är man inte rädd för något liksom. Det har lagt sig väldigt fint den här stamcellerna. Du var ju bubblig och de sa att det kunde vara så en vecka. Men nu tycker jag det har lagt sig jättefint. Nu är det bara lite röd, men det är liksom ingen stor fara. Nej, men så det kommer väl... Vi har checkat in på nytt hotell. Väldigt fint, eller hur? Det här badrummet är otroligt. Look at this. And look at this view, people. Nej, det här var otroligt. Man får unna sig några få dagar. Här, produkter. Här, säng. Nu ska vi göra det här och sen gå till frukost. Okej, Krippa, så nu ska det bli liksom konsultation. Nej, vad heter det? Nej, men alltså, nu ska de bara fota mig. De tyckte jag var så fin så de bara, vi måste fota det. Jag måste ju bara säga, det är... Ja, alltså det är inte så lyxspa eller så, utan det är löpande band, mycket folk. Där bakom är det någon slags liksom... Vad är det där, Elin? Är det liksom någon kassa eller? De jobbar där inne. Det ska bli så jävla spännande att se vad de tycker om hans hud. Chris, är du nervös? Nej, Varför skaka händerna? det gör jag alltid. Det här gillar jag. Nu är det med händer. Inte jag. Nej, alltså skulle det här vara mig, då hade jag så... Det här går inte. Jag måste få lugn och ro och en lugn läkare och jag måste veta vad tog det dig? Hur typ ska det här bli? en timme och 20 minuter igår för att bestämma vad du skulle göra. Ja, och jag behöver det här lugna, att hon så pratar med mig, berättar. Det här kommer det vara, det här betyder det. Det här är den typen av behandling. Här är de så bara, det här gör vi. Så kolla på det här, det är ju liksom verkligen så bara... Okej, så nu ska de alltså... De var ju lite upprörda över att han hade så mycket porer. Så mycket sebum i porerna som inte har kommit ut. Och det har jag ju sagt till honom att man måste liksom klänsa sina porer. Men det gör han ju inte. Så nu måste då sköterskan här börja med att få ut det här ur porerna. Och då är det ett litet medel de använder. Lägger det på porerna. Och sen löser det upp sig och så kan de klämma ut allting. Sen kan de börja med laser och injektioner. Kommer du ihåg, Krippa, den här grejen som jag gjorde på dig en gång? Ja. Där det var en vätska. Det är typ sånt nu. Okej. Så det är en sån Men jag hade vätska. gärna bara velat veta så här, vad är smärtnivåerna på alla saker som kommer? Ja, det tror jag inte du får veta. Nej. Ja, för nu ska den här verka en liten stund. Det är typ så 5 minuter. Och så efter den här vätskan har verkat, då kan man poppa alla. Would it be all right if we proceed with the extraction now? You might feel a bit of discomfort during the process. If it's too hard to handle, please raise your hand. Alltså den där bollen, den räddade mig alltså. Jag kan säga att jag bränner på rätt bra där hon har varit för mjukt.
Ja. Jag förstod inte ett enda ord. Nej, okay. Men hon är väldigt liksom vänlig liksom, och klappar på en liksom, och sådär. Så att, alltså, jag känner mig ganska trygg. Alltså på vissa ställen gör det så fucking ont. Det här är lugnt. Alltså grejen är att när hon trycker allra hårdast då blir det liksom, den är jättevarm så då känns det som att man får en brännskada. Så att precis här under när man verkligen har liksom riktigt dubbelhaka, alltså där sved och brände på ett sätt alltså. Det kommer mycket kräm idag. Jag kan säga att jag hade ingen kräm där nere där det gjorde det som ondast. Nej, just det. Vad bra, de körde namnen på inte bort den och så körde de dubbelhaka. Ja, så jag hade ju 0 på utsatta områden. Alltså fuck, men alltså det är mer obehagligt att den låter också som att den ska liksom suga in hela liksom hakan. Jag hoppas att de tar alltså de lättaste i början nu och så blir det bara värre och värre och värre. Så att jag inte behöver, eller det är bäst. Vad är det med de här behandlingarna att så här, nu fick jag numbing cream och så hela behandlingen är bara där de inte har bedövat. Det är som att jag inte ska vara bedövad. Men nu ska vi till 6:e våningen, tror jag. Jag skulle säga att det här kanske är nere på en 3 av 10 kanske. Men den är ganska obehaglig för att det lyser upp väldigt mycket och sen så pyser det ut något typ alkoholsprit. Det här var ändå ganska mild, men jag vet inte om det är över. Den här tror jag kommer ont. Hur känns den? Det här är lugnt. Då har jag pyssont. Pain, okej? Okay? All right, let's begin. If you feel pain, please raise your hand. Det gör det väl? Ska bara rakt upp med armarna. Thank you. Okay, good job. Great. Ja. Alltså Elin, jag gick till helvetet tillbaka där. Alltså fy fan. Får jag vila emellan eller kör vi direkt? Alltså jag känner mig riktigt grillad med Elin. Alltså jag orkar inte många flera. Och sen jävla hakjäveln fortfarande. Pernilla? Nej, det här är en snäll laser. Och så är det så jävla skönt att det tog ont. This is the accolade list. Yes, it targets spots and pigmentation. Jag hade fan rekommenderat folk att göra någon behandling, inte alla efter varandra. Alltså den här sista, jag har hört prata, men han bara, det var köttas överallt. Men jag fick inte filma när han gjorde botoxen, så du får nästan berätta. Nej, jag vet inte, men alltså han gjorde ju sista lasern och sen så kom han på att han ville göra en till laser och så körde han ögonen och sen så bara började han köra botoxen runt. Och då tror jag att jag började skaka så mycket så att han skippade det sista här. Det kommer jag få skälla av Emily för också. Men nu tror jag, det börjar bli lite kallt. Nu ska vi äta kyckling. Kyckling och sötsursås och Coca-Cola Zero. Ja. Här inne har ju då Emily varit och gjort sin lyxbehandling. Varför ser du ut så? Jag vet inte vad det har beställt som de har gjort på mig. Men jag kan inte... Vad är det som sker? Varför ser du så liten ut? Ja, det är du som har beställt det här. Jag har aldrig haft någon hakkomplex. Men de tyckte tydligen att det var... Så jag har fått någon vad är det de... Men också så, man bara, du har ju liksom ett adamsäpple här som är liksom... De har ju skjutit in någon så här fettätande saker i hakan. De tyckte jag hade dubbelhaka. Det är så vanligt här, ska du veta. Ja, men alltså... Jag hade liksom tror inte att du hade beställt det. Så men jag har inte beställt det. Ja, men... Kristoffer, jag har inte gjort någonting. Ja, men så att, alltså hakan var det värsta. Alltså de första liksom 4 behandlingarna var ju bara hakan. För i övrigt ser det ju inte så köttad ut. Han la ju till en laser på eget bevåg också. För att han tyckte att det behövdes runt men jag har skvaller om att du har bangat botoxen. Nej, han sket i att skjuta det sista i pannan för att jag skakade så mycket. Jag kommer inte ens ihåg att han pratade. Elin, du kan kolla har han verkligen gjort någon? It was at this moment that he knew.
he fucked up. Hörrni, nu ska vi sammanfatta alla de här behandlingarna vi har gjort. Det är några stycken. Ja, det blev några stycken. Det här var ju det jag längtade mest till med den här resan. Alltså jag har ju hört så mycket om alla de här behandlingarna och vi har gjort väldigt många. Vi kan ju börja då med att vi har varit på Rewan och Lamish och gjort ansiktsbehandlingar, eller hur? Ja. Krippa har tatuerat sin hårbotten. Vi har tatuerat läpparna och vi har gjort Korean Lash Lift. Sen har vi varit på helkroppsspa, skrubba hela kroppen. Men sen har vi också varit på ett ställe där vi gjorde dropp, laxsperma i armen och du gjorde stamceller i ansiktet. Så det blev några behandlingar. Så jag tänker vi går igenom och liksom ger lite recension och typ vad ska man göra för behandlingar när man kommer hit. Om man vill inte göra så här många så kan vi liksom komprimera ner jag vill det och ge ändå, bästa tips. det som jag inte har vetat innan, som jag tycker är väldigt intressant, det är hur ont olika saker gör. För att de säger bara tiny hurt. Och det är inte tiny hurt. Nej, alltså det är ju så sjukt. Om vi börjar där vi var och gjorde dropp, laxsperma och krippa, alltså jag lurade i han att göra den här stamcellsgrejen i ansiktet. Och jag visste inte hur ont det här skulle göra. Jag var så, men gud det är väl kul, gör stamceller, det är supertrendigt. Då, liksom någon måste testa det. Jag har hört att det ska vara jättebra. Very painful or medium painful? This is the most painful procedures in dermatology field. Och det är ju 1000 nålstick. Du tar ju ut ditt eget blod, centrifugerar det, plockar ut delar ur det och sen så injicerar man det i ansiktet. Och du fick ju numbing cream som är sån bedövning. Men det vi har förstått i efterhand som alla säger, det är att många sövs för att göra den här behandlingen. För att det är smärtgräns, alltså 11 av 10. Eller lustgas, Ja, fungus. exakt. För det blev ju jag erbjuden där jag var. Det var inte jag erbjuden. Så Krippa gjorde alltså den här behandlingen. 1000 nålstick tänkte jag säga. 100 nålstick i ansiktet. Vet du, jag tycker redan nu, det är för tidigt för att avgöra alla de här ansiktsbehandlingarna. Men jag tyckte att din hud började få ett helt annat glow efter det där. Ja, jag fick ju liksom spruta, dropp och sen så fick jag den här. De tog ju också ut asmycket. Ja, det var mycket blod. Så, och på toppen av kakan där så fick jag en allergisk reaktion av den här bedövningskrämen också. Så att för säkerhets skull så fick jag en spruta i varje stjärt också efter behandling. Droppet, bra ju. Alltså jag kände energi, alltså Bea tog ju NAD i sitt dropp och vi alla tyckte liksom, ja men det är en härlig liksom pickup. Laxsperman i injicering, vet inte. Alltså jag men det är väl känner typ ju ingen 3 effekt. månader innan den. Jag känner ju ingen effekt nu, men den ska ju liksom gå in och föryngra inifrån. Och öka precis som NAD. Kollagen, exakt. Ja, men stimulera kollagenet inifrån och så vidare. Men hur som helst, ska ni göra stamcellerna så skulle jag säga funny gas, alltså lustgas. För att det var fan inte skönt alltså. Nej, både stamcellerna och laxsperma att injicera det. För det är så många nålstick och det är som att vätskan typ svider lite. Och du får ju såna här bump. Alltså du ser ut som du har myggbett i hela ansiktet. Så du ska ju också veta att du kan ha det i några dagar. För det fick ju du också. Ja. Och det var ju fine för dig. Men om man ska göra något speciellt. Men efter själva behandlingen tycker jag att det var okej. Ja, alltså det är liksom 10-15 minuter som det gör brutalt ont. Sen är ju alltid språksvårigheterna att vi inte förstår varandra och vi måste översätta via en app. Det gör ju att man blir lite osäker ibland. Men har man gjort research innan, att man ändå vet vad det är för typ av behandling man vill göra, då är det i alla fall inte hieroglyfer. Och att man vet vilket ställe man går till, det är också viktigt. Vi har gjort jäkligt massa research inför den här resan. Vart man ska gå, frågat om tips av alla. Så nästa ställe, det var ju där vi gjorde läpptatuering, lashlift och du gjorde hårbotten. Läpptatueringen var jag livrädd för i början. Tycker den har blivit jättefin. Så jag tror verkligen att det är något. Och här tror jag den kostade typ 1500 kronor, i Sverige kanske 5000. Så den skulle jag rekommendera att göra om man vill det. Man får ju lite starkare läppkonturer och så. Korean lashlift tycker jag man kan skippa. Alltså ett lashlift lite skonsammare men ja, alltså ingen wow. Så gjorde ju du hårbotten och det tycker jag blev jättefint. Alltså jag har ju bara sett det så här. Men det gjorde ju inte ont. Nej. Det tog typ 2 timmar att slippa se flinten. Alltså istället för att åka ner och göra en riktig hårtransplantation. Ja. Om man har tunnare hår och man har lite mörkare hår, då går ju de här faktiskt att göra i hårbotten så att det känns som att man har tjockare hår utan att man behöver göra en hårtransplantation. Sen kroppsspat. Alltså ni alla går dit. Om ni åker hit, då går ni på ett sånt här kroppsspa. Alltså det är
En av de bästa upplevelserna. Jag har aldrig känt mig renare. Det var en märklig känsla av att vara helt naken där inne. Alltså att hon körde, hon pilade brösten, hon pilade överallt. Men är man okej med det, man kan också välja vart man vill att de inte ska röra. Det var ju en udda känsla att ligga där naken i badet och hon är där. Men ska det inte vara lite udda? Alltså för att det är ja, ju men det är väl någonting... bara att man inte är van vid det helt enkelt. Men i alla fall, upplevelsen. 10 av 10. Sen så har vi ju då våra hudbehandlingar och det var ju det vi egentligen kom hit för. Jag och tjejerna gjorde ju på Re-One. Och jag gjorde ju 3 laser och 2 typer av injektioner. Älskade verkligen det stället. Alltså servicen, hur man liksom... Precis, ja men och hur man också så här fick en läkare som verkligen pratade med. Jag gillar ju det. Jag gillar trygghet, jag gillar lugn, jag gillar liksom kontroll. Och hon tog sig verkligen an mig. De hade ju en lång konsultation, man kände sig supertrygg. Och behandlingarna kändes jättebra. Det enda som var att jag fick vänta lite med min bedövningskräm för att det var flera. För att det är bara läkarna. Det här är också en viktig grej, för jag vet att i Sverige så kan lite så var och varannan få göra laser. Men här är det bara läkare som gör laser. Så sjuksköterskorna hjälper till med andra saker. Men det är väldigt tryggt. Exakt, och läkarna gör de här grejerna. Man känner sig väldigt väl omhändertagen, det känns tryggt hela tiden. Och so far, nöjd. Vi får ju återkomma när vi vet mer. Men jag har ju gjort laser för min rödhet, för gamla ärr. Jag har injicerat laxsperma. Jag tog även bort en sån här... Inte födelsemärke, men sådana som ser ut som födelsemärke men inte är det. Så den har jag tagit bort här på hakan. Och ditt ställe? Alltså det jag älskade det. Ja, alltså för att vi är lite olika personlighetstyper. Jag behöver ju väldigt mycket så, jag måste vänta, vela, välja och så vidare. Det är inte du. Har jag bestämt mig, då har jag bestämt mig. Jag tror att jag var där i typ 2,5 timme. Från att jag kom in tills att jag åkte ut. Och det var verkligen bara så här, det här ska du göra, det här rekommenderar vi. Här nere går du här, nu kommer du in i det här rummet. Doktorn kommer om 10 minuter och så bara tunk. Man kan inte ligga där och vara lite orolig för då är det nog jobbigt. Fast jag tyckte det funkade bra. De pratade in i en maskin, den pratade tillbaka. Var det viktigt, då kom en tolk och översatte. Ja, på Lamish, där är det ju verkligen, de gör väldigt många behandlingar under en ganska kort tid. Så att de är ju väldigt effektiva där. Även med i hem så skriver de ut tabletter så att det inte ska få någon infektion och olika jag har ju fått krämer upp till 3 månader efter liksom. Det är lite 2 olika typer. Jag skulle säga, är du ute efter resultat, det ska gå snabbt, du litar på att så här, om du säger till mig att jag ska göra de här 5 laserna, då gör jag det. Då ska du gå till Lamish. För där gick det verkligen snabbt, du fick resultat snabbt, du får hela paketet med liksom tabletter och krämer och allting. Och där jag var på Re-One, där skulle jag ha gått om man är lite mer osäker, man vill ha lång tid för sin konsultation och man vill verkligen bli omhändertagen. Men där kan man väl gå på en konsultation även om man inte gör en behandling? Smart Krippa. För där kostar ju en konsultation typ 300 kronor och då gör man hela den här skanningen och du får även då prata med läkaren och du får alla tips. Som typ att hon sa att jag hade en inflammation här, jag hade si och så. Då kan ju jag välja att jobba på det hemma sen. Men då har du ju fått en läkare som gör en riktigt bra konsultation med dig. Så det tycker jag alla ska göra. Även om ni inte vill göra behandlingar, gå och gör en konsultation. Alltså det här var det så jäkla kul. Jag hoppas att vi ska åka tillbaka hit, men kanske om ett halvår. Göra det behandlingar här måste igen. Dina läkare. Ja. Utslagna hjältar åker vi hem från Korea. Ja, Ja. det gör vi. Men väldigt nöjda. Ja, exakt. Väldigt, väldigt nöjda. Tack för att ni har tittat på den här videon, så ses vi snart igen. Hejdå!